Så den här katten Svensson är lite toxic. Säger du det? Och sen heter han katten Svensson! Vi kan ju enkelt. Alltså vi kan ju döda han bara, men det är ju också toxic det. Är det toxic if man är toxic mot en toxic spelare? Ja, Hyper, ta ner den här väggen igen. Ja, Erik gjorde det. Vilken vägg? Aj! Vad fan, Hyper. Står i vägen för fan. Vi måste bort med den här grejen. Nu så kanske. Nu så kan man gå igenom. Så är min kut i fucking dräng! Så är min kut i fucking dräng! Jävla punder! Du suger! Ta ni! Fan vad arg Svensson var! Ja, det kan man säga! Svensson har lite problem med sitt liv. Sug din kuk, din fucking dräng! Jävla dräng!